God eftermiddag mitt herrskap, både herr och fru, både pojkar och flickor, och en riktigt god jul önskar jag er allesamman. Vi har en underbar jul här i Stockholm med härlig snö som yr kring oss och en tomte bakom nästan varje gran, det lovar jag er. Och nu ska det bli tv, må ni tro, för er som har lust att titta. Och det tycker jag ni ska göra, åtminstone till och från, för det finns många fina, glada och goda program just för er. Och vi ska sända i 10 hela timmar, ända fram till juledagens morgon klockan 1:15. Jag tror inte att det vore meningsfyllt för mig att just nu berätta om alla de programmen, för jag vet att ni är otåliga. Men jag vill ändå säga, för de som kanske inte firar julen med stojande barnaskaror, och inte heller kanske med släkt och vänner utan lite ensligt, så finns jag här för er julinformation och kanske förhoppningsvis för lite trevnad och gemenskap. Jag känner nu att det är någon som nästan hackar mig i ryggen som tränger på och vill fram. Och det vet ni vem det är Kalle Anka, det är honom ni väntar på. Men lugn Kalle Anka, jag har någonting att berätta. Nämligen att trots hans fantastiska humör och glädje och idoghet så är han inte någon tonåring utan 44 år gammal. Det var då man först visade den första Kalle Anka-filmen. Och sedan 1959, det vill säga för 18 år sedan, så visade vi här i TV1 för första gången de Kalle Anka-filmerna som vi fortsätter med. Och det är roligt att hela tiden få önska honom väldigt välkommen, alltså Donald Duck. Varsågod, välkommen, det är din tur. Gosh! Musik har just börjat i TV2 för er som vill lyssna. Eftersom jag tror att den största tittarskaran i alla fall är barn, så vill jag just nu nämna att julkalendern, det allra sista avsnittet, det sänds ikväll klockan 19. Men före det så får vi också reprisen för er som inte riktigt hann med att titta igår. Men nu så kommer det att handla om Bill. Filmen om Bill, det kanske många av er som har sett den. Men det kanske finns några som inte har läst boken. Och det är någonting jag gjorde. Jag läste nämligen den här boken Bill. Den här heter Bilden förskräcklige. Och jag tycker faktiskt att jag kan tillåta mig att göra lite propaganda för den här boken. Den är nämligen förfärligt rolig, väldigt trevlig och har alldeles förtjusande illustrationer. Bill, han var en sån där idol för mig när jag var ungefär 9-10 år gammal. Han brukade hålla till i ladan och han hade alltid krusbärskarameller i fickan som han gick och tuggade på. De var alltid smutsiga. Och han brukade också lustigt nog knycka blamanché som det kallades. Det var väl någon slags gelé eller brulépudding. Och det tog han en grabbneve av så där och stoppade underligt nog i fickan. Och det där brukade ju ibland då börja rinna ut efter benet vid de mest olämpliga tillfällen, som till exempel när han retade sin syster Ethel för festmannen eller någonting liknande. Den här filmen som vi nu kommer att se, det handlar om en jul man minns, och eftersom det är jul så vill ju Bill vara god och snäll och ärlig och uppriktig som han ska vara. Men han är det ju faktiskt på sitt alldeles speciella vis. Ja, så är det dags för er som inte hann titta på julkalendern igår. Det kan ju hända att ni hade väldigt mycket stök för er och inte riktigt hann med. Och den kommer alltså alldeles strax. Vet ni att så här års så är det väldigt mycket knytt och oknytt, alltså lite småfolk runt omkring oss. Tomtar och jag vet inte vad, till och med små spöken. Och då slog det mig att ni kan tänka på det, att det kan inte vara så lätt att vara spöke egentligen. Tänk er själva att man är ett litet spöke som ska stå spöke uppe på vinden.
Och där står man alldeles ensam bakom en dörr till exempel och ska ropa bu. Och det är ganska ensamt och ganska kusligt och mörkt i vrårna. Och där ska man stå och inte vara duggrädd bara för att man är ett spöke. Det kan ju inte vara så lätt. Tänk på det att till och med spökena kan vara rädda. Så står man där och så ska någon komma och då ska man säga bu. Då blir man ju lika rädd själv, inte sant? Och vet ni att man ska sätta ut gröt till tomten? Det gjorde jag när jag var liten en gång. Ett stort ordentligt fat gröt satt jag ut. Och när jag kom på morgonen var det alldeles borta. Inte ett enda riskorn var kvar. Det var bara fotspår. De var så här stora. Så stora. Jag som trodde att det var små tomtar, det måste ha varit en jättetomte som åt dem det där. Det kan man verkligen tänka på. Men hörni, jag kan inte sitta här nu hela tiden och bara berätta om tomtar som jag har mött och inte mött. För då skulle jag hålla på hela kvällen. Nu tittar vi på julkalendern istället. Ja, nu så är det i TV2 Carl Bertil Jonssons julafton. Det är en saga av Per Olin och Tage Danielsson. Och här ska vi alltså lyssna till jultorn. Det är en körtradition, det 12:e året ifrån Sundsvall. Och de som sjunger, det är KFUM-kören i Sundsvall och det är Sundsvalls kammarkör och musikskolans kör och en brassensemble och musikalisk ledare, det är Kjell Lönnå och ytterligare medverkar Bo Zetterlind. I TV2 så pågår nu en film, den är för både barn och vuxna och heter Paddla från havet och är ifrån Kanada. Här ska det alldeles strax bli julbön, men innan dess så tänkte jag vara så där lite personlig som man ju nu har privilegiet att vara och berätta om att jag och mina kamrater på TV1s barnredaktion håller på att förbereda ett program som heter Ventilen. Och till den ändan har vi gått ut med ett litet upprop där vi säger till alla barn mellan 8 och framöver upp till 100 vad ni vill. Att skriv till oss, har ni något på gång, har ni problem, är ni glada, har ni någonting som engagerar er så skriv till oss i Ventilen. Och det har nu en flicka gjort bland alla de andra breven, hon heter Pernilla. Hon bor i Örebro och jag vill väldigt gärna läsa upp det brevet därför jag tycker det passar så bra just nu. Och det låter så här. Jag är 10 år och ska snart fylla 11. Mitt namn är Pernilla. Det bästa jag vet det är att sova och skriva dikter. Jag har skrivit en vers om jul. Så här låter den. Jul är klappar, mat och kul. Klappar, önskelista, nyfikenhet och hemligheter. Mat, skinka, snask och läckerheter. Kul är allt som hör julen till. Julen blir kul, bara man vill. Advent är julens väntan, men också längtan. Är jul klappar, mat och kul för dig? Jag hoppas att det inte är det för mig. Ty för länge sedan i vinternatten kall, Jesus i ett stall. Julen är hans födelsedag. Så tänk på julen, det är en högtidsdag. Och så fortsätter hon med att fråga, vad tycker ni om den? Och den tror jag vi tycker om. Och tacka Pernilla ifrån Örebro. Och nu blir det julbön. Det är komminister Einar Hansson som står för predikan. Och organist är Arne Alin. I TV2 så har man för närvarande en film ifrån Sovjet. Den handlar om clowner och barn och om hur olika clowner uppträder inför en barnpublik. I morse så hade Ingmar Glemme och jag ett samtal kring julkrubban. Och det tänkte vi återge
här och nu eftersom det handlar om julens egentliga budskap. Vi ska nu följa en annorlunda fast svensk jul på andra sidan jordklotet, nämligen i USA, i staterna Washington och Oregon. Där bor nämligen 1 miljon skandinaver. Amerikanare av skandinavisk ursprung, så måste man kalla dem. Och de håller väldigt styvt på det svenska språket, på de svenska sederna. Och vi ska få följa dem i deras Lucia och julfirande. Den femte generationen svensk, nämligen Britta Butler Wall, är det som har gjort det här programmet. Så är vi då framme vid julkalenderns stora slutfest, julaftonskalaset, som man har bullat upp till i 24 långa dagar. Har ni tänkt på vilken betydelse julklappsversen har? Har ni inte gjort det, så kanske några av er har tid att rimma till. För det hjälper faktiskt upp det hela. Man kan ge bort allra minstaste lilla paket. Och skriver man då en vers, så har man ändå tänkt alldeles särskilt på den. Jag skulle till exempel ge bort en tvål. Jag har gett bort många tvålar i år och varierat mina verser. Och en av dem låter så här. Jag köpte en tvål ut i Jena. Löga med den båda bena. För det är ju tydligt att det är mera prydligt än om du bara tvättat det ena benet, menar jag. Ja, julkalendern är slut, men så är ingalunda julen. Vi har en god bit utav julafton kvar och två härliga, härliga helgdagar framför oss. Och nu kanske det kan vara dags att vara lite kungliga i konungariket Sverige. Vi ska få vara med vår konung Karl den 16 Gustav och drottning Silvia på slottet och på olika platser. Och nu kan det må hända vara dags att lyssna till prinsessan Victorias första uttalande. Och med oss under detta program är den trogne monarkisten hunden Charlie. Det är bara det att han ligger under bordet och är totalt ovetande om den här stundens betydelse. Producent är Meta Bergqvist och intervjuare är Fredrik Belfrage. Det finns en stund på julafton när man är ganska mätt på alla betraktelser. Man är nöjd med julmaten. Man har fått sina klappar. Och man tycker kanske att det vore roligt att enligt engelsk tradition berätta en spökhistoria. Och man sätter sig tillsammans och sveper någonting skönt i kring sig, något varmt, någonting som skyddar en mot draget och kurar ihop sig tillsammans och berättar någonting som känns kanske lite annorlunda, någonting, något spännande som ingen annan har varit med om förut. Och så sitter man tätt intill varandra och man tycker att det hörs röster, knarrande viskningar. Och det tror jag skulle vara särskilt skönt att göra när man tittar på en spökhistoria vid jul utav Charles Dickens. Marley was dead to begin with. There is no doubt whatever about that. Nu
Nu är det tid för Aktuellt och vi är 6 minuter försenade, det vet vi. Men vi hoppas om tillgift både utav er och av Aktuellt och säger bara över till Studio 16. Ja, god jul, men inga fortsatta fredsförhandlingar blev resultatet av Israels och Egyptens förhandlingar idag med USAs utrikesminister Vance, som inte heller lyckades få en överenskommelse med Sovjet i SALT-förhandlingarna. Julevangeliet får en ny språklig utformning. Carl Wennberg, en av bibelredaktörerna, läser och kommenterar den nya texten i Aktuellt. God jul allesammans. Om man har något program som händelsvis skulle passa in en sån här kväll så kan man få visa det, även om det är ens eget. Och det har jag händelsvis. Det gäller ett program ur serien Dikt i bild och dikten är Hjalmar Gullbergs Kyssande vind. Det är Per Myrberg som läser och bilderna är fotografen Peter Fischers. Varför jag så gärna vill visa just det här programmet är därför att just nu, när mörkret är som tätast, kölden som mest intensiv och dagarna som kortast, då är tanken vidunderlig att inom 6 månader så är hela det här landet ett nytt land. Ett land bäddat i en blomsterprakt som är lika häpnadsväckande som gigantisk. En alldeles särskild julafton måste det väl ändå bli när Alice Babs sjunger. Flickan som i slutet av 30-talet började som progressiv swingsångerska och som sen har utvecklats, förnyat sig och gått framåt och fortsätter att så göra. En dag for hon, det var i september, från sitt Spanien upp till Dalarna. Och där sjöng hon de gamla folkvisna i nytt arrangemang utav Nils Lindberg. En sån här helg handlar ju väldigt mycket om att ge, givandets glädje. Och det är naturligtvis i första hand givande till de allra närmaste, till anhöriga, till vänner. Men kanske också till andra som behöver hjälp. Och i det sammanhanget så tillåter vi oss här på TV1 att påminna om radiohjälpen som hjälper både nationellt och internationellt. Det kan hända att det är någon som känner att hjälpa det behov som finns. Och postnumret till Radiohjälpen det är 90 1950-6. Alltså 90 1950-6. Ja, jag har en liten stund på mig här att säga god jul, god jul, god jul. Det får jag göra då och då. Och det gör jag så gärna. Vi har 2 programpunkter kvar. Det är en långfilm som heter Ängel på prov. Den kommer alldeles strax och därefter kommer midnattsmässan ifrån Peterskyrkan med påven Paulus den andra, Johannes Paulus den andra. Jag har också firat lite julafton här tillsammans med mina vänner som ser till att det här programmet blir av. Det är Eva, det är Blixten som också kallas för Lennart, det är Ola och det är Morgan. När jag går in i det här rummet där jag nu sitter och stänger de två
tunga dörrarna och sitter ensam här med kameran, ensam med er allihopa. Då säger de till mig, mina kamrater, vad blir ditt slutord? Gång efter annan när jag går in här så frågar de samma sak, vad blir ditt slutord? Det är nämligen så här att för att de ska kunna få allting att klaffa så ska jag ge dem ett slutord eller några slutord som ska ta 10 sekunder för att de ska kunna starta ett band. Jag faktiskt arbetar här i 21 år och jag tror inte att jag någonsin har lyckats hålla ett slutord till allmän förfäran, men vi är vänner i alla fall. Den här gången så tänker jag faktiskt inte hålla något slutord. Jag förstår hur rädda de är där ute. Det är nämligen så att jag har skrivit en liten sång som jag har skrivit den själv, också musiken till den. Och jag tänkte passa på att sjunga den nu. Den låter nämligen så här. Nu så är vi framme vid kvällens sista programpunkt. Det är midnattsmässan ifrån Peterskyrkan i Rom med den nya påven Johannes Paulus den andra. Först vill jag presentera Dominikans syster Katarina Romé. Mycket välkommen Katarina. Ska du ha. Det är fjärde året i rad tror jag som du är här. Det stämmer nog. Och vi brukar ha en liten pratstund innan. Och det här året är naturligt för oss att tala om den nya påven. Det var väl den 22 oktober som han installerades. Ja. Och det vore roligt att höra dig berätta lite granna om honom. Och bakgrunden. Ja, Paulus den sjätte dog ju i september och efterträddes av en italiensk kardinal som tog namnet Johannes Paulus den första för att markera att han ville fortsätta det som de två föregående påvarna hade påbörjat och hålla deras linje. Men han blev inte långvarig som påve, han dog efter 33 dagar bara. Och när en ny påve skulle väljas så slog de kardinalerna världen med häpnad genom att välja en icke-italienare första gången sedan 1500-talet. Mm. Och en polack, och det har det aldrig varit för. Han heter kardinal Karol Wojtyla, inte sant? Stämmer, ja. Han är 58 år gammal. Vill du berätta lite om honom personligen, hans bakgrund och hans... Ja, han kommer från en mycket enkel familj. Har sysslat med mycket under kriget arbete. Var han vanlig arbetare. Han sysslade också en del med dramatik. Han har varit studentpräst. Han är mycket sportig. Ja, jag har läst att han åker slalom. Ja, han säger att han vill gärna fortsätta om han får och kan. Men en påve har knappast något privatliv alls. Nej. Man har redan hört att han är så folklig att det är lite ansträngande för dem att hålla honom inom ramen för påvens uppförande mönster. Det är så väl så i Vatikanen att de helst vill att han ska vara där och uppföra sig lite mer högtidligt, om man får säga är så. Är det någon av de tidigare påvarna som har haft ungefär den läggningen att de... Ja, Johannes den 23 var ju en mycket folklig påve och den föregående, han som blev så kortvarig, Johannes Paulus den första också. Mm. Har man redan nu kunnat spåra något av den nya påvens målsättning, ambitioner? Ja, det ligger ju redan i namnet. Han valde alltså samma namn som den föregående också för att markera att han ville fortsätta på samma linje som den föregående. Vilket bland annat betyder att han vill fortsätta att upprätthålla goda kontakter med kristna och med av andra konfessioner och också med andra annorledes troende, alltså icke-kristna religioner. Och det har han redan tagit många kontakter på det viset. Sen vill han också göra vad han kan för freden i världen och har försökt att medla Libanon och sånt. Han är även fackligt intresserad. Han är tydligen mycket begåvad på många områden, mycket språkkunnig. Mm. Filosofiprofessor var han ju innan han blev påve. Och man hoppas att det kanske kan närma Polen och... Ja, det märkliga var ju att när han blev installerad som påve så sände Polen för första gången en mässa i tv. Och det lär ju aldrig hänt. Det sägs att den installationsmässan alltså
var det mest sedda av alla tv-program någonsin. Som sändes i flest länder, till och med i kommunistländer, men inte i Sverige. Nej. Vi revanscherar oss genom att sända i ett protestantiskt land en katolsk mässa på julafton, vår största högtid. Nu är vi redan där, Katarina. Vi är utanför Peterskyrkan, är det så? Är vi faktiskt inne i den? Är det, ja, vi är inne, säger jag. Jag skulle bli utanför, men ja, det är inomhus i år, säger jag. Ja, mina kära vänner, så är den här julaftonssändningen, för att inte säga julemorgonssändningen, till ända. Det har varit roligt för mig att vara tillsammans med er. Idag är det alltså den 25 december 1978. Och jag har bara att önska er en mycket fridfull och glädjefylld fortsatt jul. Vi kommer igen klockan 7 på morgonen. Det är julotta då. Och sen blir det för barnen klockan 9 julkul med Staffan och Bengt. Och jag önskar er en mycket god morgon. En mycket god julmorgon. Yeah.